Fredrik och Mary går ut med sanningen efter bekymrande uppgifterna. Kung Fredrik och drottning Mary har bestämt sig för att vara transparenta med uppgifterna. Kronprinsen har blivit kung, och med det kommer vissa förändringar. Nu bekräftar det danska hovet att Fredrik och drottning Mary kommer att vara mer transparenta framöver och inte ha några hemligheter. Sedan tronskiftet har flera nya åtgärder successivt letat sig in i det danska kungahuset. Den senaste åtgärden rör alla gåvor som kungahusets medlemmar får från diverse håll. Med andra ord kommer man att presentera en lista med alla gåvor. Den listan kommer att publiceras i samband med kungahusets årsredovisning med beskrivning av gåvan, gåvans givare och vilket tillfälle gåvan mottogs. Fredrik och Mary gör om reglerna. Kungahuset kommer i regel heller inte få ta emot gåvor från privata företag. Att kungahuset är öppna med vilka gåvor de får är förvisso inget nytt, men nu väljer man att ta det ett steg längre och ändra nuvarande riktlinjer. Riktlinjerna ger dock inte fullständig insyn. Det framgår bland annat att gåvorna inte kommer med på listan om de har ett blygsamt ekonomiskt värde. Det är inte klart vad beloppsgränsen blir, skriver danska Se och Hör. Däremot finns det vissa typer av gåvor man ligger lågt med. Det gäller gåvor av personlig karaktär, som medlemmar av kungafamiljen exempelvis fått från familj och vänner. Tidigare fått hård kritik. Kungahuset har tidigare fått kritik för att de inte varit tillräckligt transparenta med vilka gåvor de får. Organisationen Transparency International Denmark, som arbetar för att bekämpa korruption, har bland annat kritiserat kungafamiljen för att de tagit emot stora gåvor från näringslivet. Organisationens ordförande Jesper Olsen sa i januari till DR att det var oroande och bekymrande att privata aktörer kunde ge kungahuset dyra gåvor i hemlighet. Kungahuset har en makt, och i alla möjliga andra sammanhang där man innehar ett offentligt uppdrag får man inte ta emot gåvor, sa han.